Där var du med någon gång, en av de första från några år sedan. Ja, det gick rätt så bra för oss. Ja. Har du tekniska problem? Nej, absolut inte. Vi gick precis live här nu. God morgon och välkomna till en lite annorlunda en sak idag. Jag står nere hos fantastiska Jansson Data här i Helsingborg och ni vet ju vad som ska hända om en liten stund. Klockan 8, om bara någon minut här, så är det alltså försäljningsstart av iPhone X och jag har fått äran att packa upp en. Men jag tänkte vi skulle passa på att prata lite grann om det här med retail i en digital tid och vad som händer med den fysiska och den digitala världen när handeln påverkas av digitaliseringen. Man kan säga rent generellt så saknas det ju inte exempel på att det där är utmaningar. Radio Shack i USA har ju gått i konkurs inte mindre än 2 gånger. Toys R Us gjorde en uppmärksammad konkurs här. Och tittar vi i Sverige på leksaksbutiker så har de alltså minskat med över 20% sedan 2008. Och det accelererar de senaste åren fast att vi är mitt uppe i en högkonjunktur. Så det är nog ingen tvekan om att digitaliseringen med den ökade transparensen och med utbudet ifrån e-handel och enkelheten som det många gånger är att handla på nätet ställer till med stora utmaningar för den traditionella detaljhandeln. Man kan också säga att företag rent allmänt, alltså inte bara retailföretag utan företag överhuvudtaget påverkas av digitaliseringen. Universitetet Yale, de gör en undersökning när man vartannat år stämmer av och tittar på Standard & Poor's Fortune 500-lista, alltså de 500 största företagen i USA. Och kan där konstatera att medellivslängden på de här företagen, alltså hur länge de har funnits på den här listan, har minskat från 75 år 1937 till bara 15 år 2012. Och det fortsätter öka, det går alltså fortare. Företag föds, blir stora och dör snabbare. Och det är en accelererande kurva. Men det finns ju då undantag till det här, till den här, vad ska man säga, utmaningen. Det finns företag där man lyckas komplettera den digitala och den fysiska världen på ett alldeles utmärkt sätt. Och ett av dem är faktiskt Apple, som parentes kan nämna också. Apple släppte ju sina kvartals- och helårssiffror här i natt nu. Och det fortsätter gå bra för Apple kan man väl säga. Försäljningen senaste kvartalet var 52,6 miljarder dollar och vinsten var 10,7. Det är högsta Q4-vinsten för dem någonsin. Deras fjärde kvartal slutar alltså september, 30 september, sista september, för att de har ett brutet räkenskapsår. Och hela året blev ett rekordår 2017, då deras fiscal year 2017 har varit ett fantastiskt år för dem. Men det slutar inte där. Nu tittar man ju då på det som är deras Q1, alltså julhandelskvartalet. Och där säger prognoserna att man kommer att sälja någonstans mellan 84 och 87 miljarder dollar på ett kvartal. Alltså. Och det är ju naturligtvis då mycket iPhone X som driver det. Innan jag går och köper min telefon här så vill jag bara också backa tillbaka till det här med hur Apple har lyckats hantera det här. Alltså, Apple var ju sedan 1984 när de egentligen blev ett detaljhandelsföretag med den första Macen, så var de ju ett företag som agerade via återförsäljare. Man hade en stark återförsäljarkanal och det var den man handlade via. 1997 så öppnar man sin e-handel och det har gått ganska bra för Apple med e-handelsspåret. Idag är man faktiskt den näst största e-handlaren i USA. Man är klart mindre än Amazon naturligtvis, men man är större än Walmart till exempel, som är en otroligt stor spelare även digitalt. Men vad man också har gjort är att man 2001 öppnade Apple Stores, alltså den första egna fysiska butiken. Idag har man över 400 sådana butiker spridda över hela landet. Och om vi då tar e-handel och trycker på ifrån det hållet, och så tar vi egna fysiska Apple Stores och trycker på ifrån det hållet. Apple Stores som för övrigt är otroligt framgångsrik också. Det var någon undersökning som gjorde en lista på 250 så här lyxbutiker, och Apple toppade den butiken i försäljning per kvadratfot. Och så här, ni vet, det är också en framgångssaga. Man säljer otroligt mycket den vägen. Så kommer e-handeln där och så kommer de egna fysiska butikerna där. Och så någonstans i mitten då så kan man ju tänka sig att återförsäljarna blir väldigt klämda. Men faktum är att de tuffar ju på. Jansson Data här i Helsingborg till exempel går alldeles utmärkt. Och då har jag liksom forskat lite grann i det. Och man säger att det beror bland annat på att det har funnits en stor öppenhet redan från början ifrån Apple. Man har inte behövt läsa om förändringarna i pressen, utan man har fått vara med på den här resan. Man har förstått vad det handlar om. Apple har nog varit ganska duktiga på att utöva ett slags positivt tryck också. Kommer du in till en Apple-återförsäljare idag så ser butikerna ungefär likadana ut. De är snygga, de är stiliga, det finns en gemensam idé om inredning och grafisk profil och så vidare.
Men också det faktum att Apple ju är ett massivt företag som trycker på med mycket marknadsföring och så. Och då uppstår ju naturligtvis också ett tryck som blir positivt för de lokala handlarna. Och sen är det det här att ansvaret som ligger på de lokala återförsäljarna att försöka hitta det de är bra på. Så här, jag menar, här i Helsingborg har vi ju faktiskt en Apple Store ute på Väla. Det är 15-10 minuters bussresa dit ut och så har du en av Apples egna flaggskeppsbutiker där ute. Och då gäller det ju naturligtvis för Johnson Data här nere i City att hitta sin nisch. Att vända sig till City-publiken, men kanske framförallt att vända sig till företagen och leverera lite mer. Och det som då är lite coolt här nu är att när Apple släpper en ny telefon här, när iPhone 10, det X, när den kommer, så är det inte uteslutande så att man säljer den i sina egna kanaler eller prioriterar upp dem och låter återförsäljarna vänta. Utan Johnson Data har faktiskt fått ett gäng telefoner också att sälja idag. Och för oss då som är sådana här, ni vet, vi hänger på knappen så här och trycker och trycker och trycker och trycker och vill vara med och vill vara först. Så blev det faktiskt så att jag var en av de lyckliga. Helt ärligt här, en av de lyckliga som blev tilldelade en av de här telefonerna i köordningen. Så att jag tycker vi gör så helt enkelt att vi knallar bort här nu och så köper vi den här telefonen och sen så packar vi upp den. Magnus? Goddag. Jag ska ha... jag måste ha pjärnboken. Så här. Och nu, ni tar ju Apple Pay. Absolut. Ja, men jag tänkte faktiskt inte använda Apple Pay nu för jag är sån här poängknarkare. Så att det blir mitt SAS Mastercard istället. Precis, lika bra. Ja, vad bra. Men det är ju coolt att Apple Pay har kommit in, eller hur? Det gillar vi ju. Nackdelen är att vi idag måste ha, vad är det? Det är Nordea och ST1, va, som ger oss tillgång till Apple Pay, tror jag. Och det känns ju lite begränsat. Men det kommer säkert, de andra bankerna kommer säkert att vakna så småningom också, tror jag. För att det är ju sjukt smidigt att betala med Apple Pay. Titta, det gick igenom. Vill du ha en påse? Nej, jag vill inte ha en påse, jag vill knalla bort här med den bara. Tack så jättemycket. Då ska vi se, då ska vi faktiskt ta och packa upp den här lilla rackaren nu. Här har vi den. Och det var, ska jag säga, vi ska börja med att dra av den här yttre plasten. Kommer ni ihåg när jag packade upp pixeln att jag gnällde över hur plasten lät? Oh, det här är snyggt. Det har jag sett någon prata om också. Jag vet inte om vi kan... Om vi gör så här att vi byter bild här så ska vi se om vi kan... vad blir nu den av? Där har vi den. Vänta. Ursäkta. Vi går till den bilden istället. Om ni ser den här nu. Jag vet inte om vi kan få det till att lysa lite grann i den här. Men man har lackat lite grann glimmer här över den yttre kanten. Så att... Redan innan vi öppnar den här boxen så får vi naturligtvis en känsla av att det här är en alldeles speciellt lyxig produkt. Som vanligt när du öppnar en Apple-produkt, det är ingenting som tar emot, det är ingenting som liksom skapar baksug och sådär. Den här känner vi igen. Jag tycker det är så roligt, jag grävde bland mina gamla iPhone-prylar här nyligen. Jag kommer ihåg när jag packade upp den första iPhonen, jag var så fascinerad över hur kort manualen var. Och då var det ändå liksom typ 16 sidor eller något man vecklade ut och färglat så här. Nu är vi nere egentligen på, vad är det, 3 bilder och ett hallå eller ett hej. Och sen så har vi naturligtvis också som vanligt, vi har våra favorit Apple stickers. De här har vi ju en miljon av vid det här laget skulle jag vilja påstå. Och simkortsmojen så att vi kan öppna upp den här telefonen, vilket vi ska göra så småningom också. Undan med det. Och sen har vi då själva pärlan här. Och nu ska vi göra så här. Ni kommer ihåg pixeln, va? Hur det lät när jag drog av plasten på den. Hur plastet det lät. Lyssna nu här ska ni se. Kommer ihåg, jag beskrev det som en smekning. Det är precis så det känns när man öppnar den här. Ja, känslan är naturligtvis fantastisk. Det här är min Pixel 2. Och vi kan väl bara göra så här, om vi tänder upp skärmen på de här så kan vi jämföra skärmytorna. Vi gör så. Ska vi se om jag får igång den rackaren. Just det, kommer ni ihåg det också när man köpte Nokia-telefoner? Det första man skulle göra var att sätta i batteriet och sen skulle den ligga och ladda i 12 timmar. Hur kul var det? Vi låter den starta upp där så länge. Och så ska jag säga också, jag ska ju flytta det här, den telefonen som jag har
här just nu och kör som min lilla kontrollcenter, det är ju min iPhone 8 Plus. Och vi får väl göra så här att jag försöker jacka ner den så att vi kan jämföra de här storlekarna också. Ska vi se om vi lägger den där. Det här blir lite mäckigt kanske, men jag tror ni förstår min intention. Då har vi iPhone 8 Plus som är jättestor och sen har vi Pixel 2an som är mindre och här ser ni skärmytan på den. Och sen så har vi då iPhone 10 som är den klart mindre telefonen i yta men som har den klart större skärmen. Jag tror ni kan säga det. Och jag måste säga att den här notchen här uppe som det har varit sånt hallabaloo om och som folk har haft så mycket synpunkter på. Jag gillar den. Jag tycker att det är en del av det här ikoniska. Precis som att vi på den första iPhonen hade hemknappen som liksom gjorde den till en ikonisk och väldigt tydligt väldefinierad produkt som du alltid kunde känna igen. Så tycker jag att vi här på iPhone 10 har den här lilla notchen här i ovankant som gör att den blir lite specifik och lite speciell och lite annorlunda. Jag tänkte egentligen faktiskt inte göra så mycket mer än så, utan nu är det dags för mig då att se till att jag har avparat min Apple Watch, för att annars så blir det trubbel. Jag måste avpara den från den gamla telefonen. Det gjorde jag i natt, så den har sparat över en backup av telefonen där så att jag enkelt kan få igång den här. Och sen så måste jag slå av Find My iPhone också i min gamla telefon. Sen är det över med SIM-kortet och sen så lägger jag telefonerna bredvid varandra på bordet bara och så säger jag flytta över allting. Och jag kommer att vara igång om 20 minuter ungefär. Då är jag igång med den här. Så det kommer en recension senare i eftermiddag också. När jag har fnulat lite grann med min iPhone 10. Jag kom på här. Jag gjorde ju faktiskt inte det här andra elementet. Att ni fick se vad som finns i boxen. Men det är ju faktiskt sjukt ointressant. För det är laddaren. Det är headsetet med adaptern mellan Lightning och 3,5. Och så är det USB-sladden. That's it and that's that. Tack så hemskt mycket för att ni hängde med och tittade.